Hallå, handsome. Tja, jag känner mig så snygg. Du är väldigt snygg. Tycker du det? Blått, ja. Klär dig verkligen. Men vet du det? Blått är flott. Ja, verkligen flott. Hur? You like my look? Alltså, min blåa outfit, det skulle nog garanterat bli på the worst dress list, kan jag säga. För fashion police skulle bara dö över den här looken. Det är bara liksom a big no-no. Här gäller det att du prickar den här tavlan så hårt som möjligt med de här bollarna. Okej, så bollar och bara kör järnet. Och kör järnet på den här lilla tavlan. Gör nu ditt bästa här. Ja, det är klart! Ja, vi är skittaggade. Är du taggad? Klara, färdiga, kör! Kör! Oh, wow! Wow! Det är verkligen stickigt. Leo, försök att hålla dig uppe så att du inte blir helt klibbig. Shit, alltså. Kör! Dra upp benet och kör. Kämpa på där nu! Nej! Försök att tappa skon där inne, tror jag. Bra, där har du en boll. Jädrar, det är galet! Hitta en stadig position och så bara kasta. Bra! Och mot tavlan! Ni fan, alltså! Kan du ta dig framåt? Man kan nästan inte gå in, men då kommer aldrig komma ur. Kan du flytta dig framåt mot staketet, eller? Mot staketet? Gå lite framåt. Du har inte så mycket tid kvar, nämligen. Inte. Nej. Alltså närmare framåt, rakt fram. Så att du kommer närmare den där tavlan du ska sikta på. Det är så jävla klibbigt. Sjukt klibbigt. Du får kasta den där så får du... Undrar om du ska börja röra dig mot oss. Nu måste du komma ut! Nu måste du komma ut nu! Hej! Kom ut! Har du kommit ut med bara en arm? Det är bara undvikt. Hjälp mig! Vart är den andra armen? Ja. Nu drar jag på tre. En, två, tre. Har du förlorat en arm? Oh my god! Det här var värre än att föda, ska jag säga. Oh shit, alltså. Det var kaos verkligen, för min sko åkte av, ena armen åkte in, jag fick värsta stora blåmärke. Alltså det var bananarama.